Sång i karantän 4 har vi kommit till. Vi har börjat med z och det här långa mjuka z. Det är inte så svårt att gissa vad det ska ta vägen. Nu ska vi aktivera det här lite så vi gör en z. Alla de här konsonanterna, förutom möjligen k och några till, kan vi ju sätta tonande. Inte p heller, men ni fattar. Så nu gör vi alla sin. Aktivitet i kroppen, ingenting här, inte kötta ut det. Avslappna som en orgelpipa, som en sån Carola Fischulle, ni vet. Bara fortsätt, bara låt det vara. Oh, låt det flöda och låt det komma igång i det här. För då börjar jag, gud, jag känner vad skönt det är. Nu ska jag vara helt ärlig. Så finns det dagar då jag slarvar med det här när jag sjunger upp. Mm, så är det. Men nu när jag gör det ordentligt här så känner jag, gud vad det här är skönt. Bara att göra det här 2 minuter innan man ska gå till sin kör. Eller innan man ska hålla ett föredrag. Eller innan man ska in på en arbetsintervju. Eller innan man ska tala om för någon hur mycket man tycker om den. Och vill tala om det starkt. Så är det här perfekta sättet att bara komma igång. Väcka upp kroppen, väcka upp rösten. Så där är vi nu. Snart ska vi börja göra vokaler. Kanske nästa lektion. Vi ses.